Jan Jönsson får en kamp, det blev här i Almaty. Ja, det blev väldigt dramatiskt och det var nog någonting så här som behövdes till. Det trodde jag lite grann på förhand. Vi behövde prestera väldigt gott och för att göra det så jag trodde vi behövde lite marginer på vår sida. Så pass bra är motståndaren. Kan vara besvärligt på båtarbana. Så det blev som förväntat. Det blev något rött kort och det blev dramatik och det blev gula kort och det... Men vi jobbade oss till och visade moral och fick marginerna på vår sida. Så det var ju fantastiskt när Dotskall trycker dit 2-1 i slutet. Tänkte du att det här första omgången när vi hade en ledare som helst inte pussade? Nej, men vi hade tro på det. Ja, det var. Vi fick gjort några ändringar. Vi hade pratat lite grann om en plan B. Flytta fram Marcus och göra en justering på Daniel. Så den knappen tryckte vi på i halvlek. Tillägg behövde Peter gå ut. Var väl det naturligt att Jon Inge hade kommit in där. Men har problem med lyskarna. Så vi fick lägga om det. Simon kommer in. Stefan går ut på ytterbacken. Simon gör det väldigt bra. Och så har jag inte sett situationen med det röda kortet. Men det är klart att då har vi väl kvitterat. Så jag tycker vi startar andra omgången bra. Vi är friska, vi skapar någonting. Samtidigt är de farliga i sina kontringar. Vi är tvungna till att blotta oss. Det var vi inte tvungna till i Trondheim, men ändå gjorde vi det. Så den läxan får vi bara lära. Men här var det besvärligt. Här fick vi ha marginer. Det blev straff och det blev dubbelstraff. Öhlund gör en väldigt bra räddning på den. Och så, men jag tycker vi visar en väldig moral och styrka här. Det är häxigryta ut på det här. Det är väldigt mycket tryck på tribunerna och det är mycket tuffa tak. Du har unga spelare i salen din. Vad har du att säga för de som får uppleva detta? Det blir väldigt bra. Det är väldigt bra för framtiden att de får den här upplevelsen och vet hur tufft det är. Nästa gång vi spelar hemma så måste vi göra det bättre. Egentligen. Nu kom vi ur den knipan. Vi visste att vi hade satt oss i en knipa. Vi behövde visa moral, vi behövde prestera. Och det gjorde vi. Och inte minst det du säger. Ungutta som inte har varit med ute i Europa innan. Väldigt nyttig och bra erfarenhet för dem. Så att det slutar några år om Borek Dotskal som gör det igen. Ja, men han är bra för tillfället så det blir inga tillfälligheter. Jag försöker tygla honom med humöret för han är på väg att tappa lite humör där. Men behåller det och jag är glad att det är han som får den skottchansen på ett bra tekniskt nummer igen utav honom.